Tusen tack för ordet, fru talman. Jag beklagar om ledamot Emma Henriksson missuppfattade vad det var jag sa. Jag tror att jag var ganska tydlig, fru talman. Det är inte det att vi är medlemmar i EU som ökar alkohol- och narkotikaanvändandet i Sverige. Det fanns ingenting i mitt anförande som antydde det. Därmed så har det bidragit till att vi har en ökad tillgång till alkohol. Framförallt ändå att vi då har en oreglerad marknad där barn och unga lättare kommer i kontakt med alkohol och då kan tillskansa sig. Vi ser en ökad andel människor i Sverige som har mer eller mindre negativa åsikter kring att vi har en så pass stor migration som vi har. Och det finns bara ett parti som företräder ståndpunkten om en minskning. Och då är det klart att ju mer man värderar den frågan och ju viktigare man tycker den är, desto större är risken att man också kommer rösta på det enda alternativ som finns. För att Sverige ska fortsätta att ha en hög acceptans för en väldigt generös migration så måste integrationen fungera. Och det är ju skrämmande hur idéfattigt det är på det området också. Alla pratar om att det behövs fler jobb och fler arbeten. Mm. Men det är ingen som pratar om hur de här jobben ska komma eller hur de här bostäderna ska byggas eller på vilka pengar. Eller. Det förs ju inte ens en ärlig debatt kring om man menar att vi kan fortsätta ha det välfärdssamhälle vi har idag och en generös migration utan att höja skatterna. Så att det finns en massa parametrar i det här som man liksom rundar och det råder någon slags ängslig enighet i frågor som är avgörande för Sveriges framtid. Vad behövs? Liebe Freunde der Jungen Union, it's a great pleasure for me to be here today and to get the opportunity to speak in front of so many involved young Christian Democrats. As Vice Chairman of KDU Sweden, I can tell you that the friendship between our organizations are greatly appreciated. It always brings much appreciation and inspiration to come to your Congress and to the Deutschlandtag, not only because of your superiority in numbers when gathering, but first and foremost because of the political discussions being held here. The leaders of Jung & Jun and CDU always sends out a clear message, and so did Bundeskanzler.
Idag ska vi besöka Södertörns högskola för att fråga studenter om man verkligen blir det man säger att man är. Finns det något rätt eller fel? Det ska vi ta reda på nu. Vad betyder identitetspolitik för dig? Något som borde finnas. Vad svåra frågor. Ja, men det är ju... Alltså det jag tycker är väldigt... Som politik kanske behövs mer och mer. Är det viktigt att man får bestämma sin egen könsidentitet? Absolut. Absolut. Ja, det är viktigt, ja. Ja, alltså absolut. Det är ju upp till den egna individen. Jättebra grej. Absolut. Man kan inte vara någonting som man inte är. Så... Ja, det, man ska nog få bestämma lite själv. Om jag skulle säga att jag är en man, vad skulle du säga då? Jag skulle reagera så mycket. Alltså, eller, ja. Alltså, nej, jag skulle inte reagera så mycket. Ja, jag skulle väl säga att jag är bra för dig om du vill vara det. Eller, ja. Då skulle jag väl kanske till början bli lite förvånad kanske. För det är väl inte det vanligaste. Du ser ut som en tjej liksom. Så, men om du själv skulle identifiera dig som det, då har väl inte jag någonting med det att göra. Soft. Vad roligt för dig. Jag skulle inte reagera annorlunda. Jag skulle bara säga, okej, men vad heter du då? Då skulle jag säga, okej. Det var kul. Så om... Upplever du någonsin att det kan vara svårt att få grepp om vilka beslut som fattas här i Europaparlamentet i Bryssel? Och önskar du någonsin att du skulle kunna få mer inflytande och inblick i vilka beslut som fattas på EU-nivå? Mitt namn är Ebba Busch och jag kandiderar för Kristdemokraterna till Europaparlamentsvalet den 7 juni. Jag kämpar för ett EU där din och min röst hörs tydligare. Ett EU där mindre blir mer och där vi lägger mindre resurser på att transportera Europaparlamentariker mellan EUs två parlament här i Bryssel och i Strasbourg och istället satsar mer pengar på smarta miljötekniklösningar för ett bättre klimat. Där vi lägger mindre resurser på ett omotiverat och orättvist jordbruksstöd och istället satsar mer resurser på att vara en tydlig röst för fred och att stå upp för den lilla människan när hon eller han far illa i konflikter. Men framförallt så satsar jag på ett EU där avståndet minskar mellan dig och mig i Sverige och politiken här i Bryssel.